Ett ordkrig har sedan en tid pågått mellan den demokratiska vicepresidenten Joe Biden och Donald Trump. På torsdagen talade Joe Biden under ett evenemang i Florida som hölls i kampen mot sexuella övergrepp. Han passade då på att rikta en rejäl känga till Donald Trump med anledning av de nedlåtande kommentarer han fällt om kvinnor. Bland annat det numera världskända ljudklippet i vilket presidenten skryter om att han brukade grabba tag i kvinnor mellan benen. Under evenemanget sa Joe Biden: "They asked me what I like to debate, so I said no, I said we're in high school, I take you kind of gym and beat the hell out." Om vi gick på gymnasiet så skulle jag ta med honom bakom gympasalen och spöa skiten ur honom. Donald Trump var inte sen med att svara på Twitter. Galna Joe Biden försöker framstå som en tuff kille. Egentligen är han svag, både mentalt och fysiskt. Och ändå hotar han mig, för andra gången, med fysiskt våld. Han känner inte mig, men han skulle gå i backen snabbt och hårt och gråta hela vägen. Hota inte folk, Joe.